Ja men sådär, tjena grabbar, det var det dags för kung eller kass. Jultröjans dag, det blinkar i ena hörnet i alla fall. Inte hos mig. Jag ska på med nästa vecka. Ja, uppe sitta kvällen. Ja. Tisdag kör vi nästa säng va? Då är det glögg eller gnägg eller? Eller vad heter vi då? Ja, kopp eller flopp kanske. Kopp eller flopp. Ja, vi får se. Nej, men vi kör väl igång. Det är kung och kass. Kung, då är det alltså en favorit som det är bara att spika. Och den bara vinner. Är det kass så är det en dålig favorit. Vi kör. Det är Halmstad. Det är Tristkusten, eller Västkusten. Jag har väldigt svårt för Västkusten. Tycker det är trökiga lopp. Gillar mer uppe norr. Men vi får väl göra ett försök i alla fall. Vi kan väl börja med... Han som är närmast västkusten, Lunde, vad säger du om favoriten i första? Det är Astro Nascente Sack, Björn Goop, spår 5. Den är ju 26% där. Favorit i klass 1. Mm. Ja, jag säger kass faktiskt. Jag tycker det finns två scenarier. Ett är att han, det är spets och slut på Björns där, men jag andra scenariet är att det blir körning mellan femman och sexan Sweetman. Och det öppnar upp loppet. Stefan Persson lät ändå ganska lite öppet på Cojito. Tycker jag känns lite intressant. Sen har det bakspårshästar med Quantum Rock och Don Cash. De kommer ha fina ryggar att gå i. Sen såg att Lövgren valde Durello före Santis de Roy. Leroy. Så jag tror han har ändå en känsla. Jag tror han var struken sist, men det var väl inget anmärkningsvärt så. Jag har förstått det som så att Dan... Nej, öppet lopp säger jag om det blir körning. Om det inte blir körning, då är femman bästa hästen, men Kevin Oskarsson brukar inte vara så himla försiktig med körningen som det känns som. 1X2, Lennart Forsgren. Ja. Hur det? Det var mycket om och men där. Men vi kör vidare. Kanske Jeppe kan reda ut det lite bättre. Vad säger du, Astro? Jag säger kass, även fast det är en jättefin häst. Men jag har följt en häst i det här loppet jätteväl, väldigt länge nu. Och jag tror det är bästa hästen i fältet. Mm. Nummer 6, Sweetman. De som vill kan spika den, men personligen kommer man gardera med 3 hästar till. Det är Quantum Rock och Don Cash. Och nummer 5 då. Yes. Kass favorit från dig också. Vill han vara liksare Taxi Out, nummer 3. Oj, oj, oj. Aldrig den vunnit den, va? Tänkte säga. Den är... Han har aldrig vunnit den, va? Nej, det tror jag inte. Han har 2 mot Icker Idé. Den har hört talas om. Ja, för 100 år sedan som folk pratar om. Han har startat 40 gånger och aldrig vunnit. Så att, nej, den tror jag inte. I och för sig en bra tränare med bra form, Ola Karlsson. Men jag kan ta vidare. Jag säger också kass. Mina 2 klart första hästar är Sweetman, som jag tycker har gjort det bra med skor. Och haft lite bakspår. Nu har han framspår. Jag tycker ändå Astro är bättre på kort, så att det finns i leken att de kanske skulle kunna få överta. Då är ju Sweetman helt stenklar. Skulle han få lite svar, så då blir han ju såklart lite sårbar. Quantum Rock, jag tycker Hanna Läderkorp har tagit flera kliv när hon tagit hem mer hästar det här året. Och framförallt på sista månaden har de sett jättefina ut. Och så skulle de kör med rycktussa på Quantum Rock nu. Så att, det är väl mest de 2 jag vill snacka om. 6 och nummer 9. Ja. Vi hoppar vidare till avdelning 2. Vid lägsta klassen. Klass 2. Alltså 21-40 volt start. Favorit är ju Lövgren. Med nummer 4. Speed Vichy. Det är 31% i dagsläget. Jag är inte så där superimponerad av den här hästen, kan jag villigt erkänna. Den har aldrig startat i något tuffare lopp, så att den ska gå ut från spår 4 i volt och vara favorit direkt. Så det här nog för att det är ett halvrassligt lopp, men jag säger superkass på den här.
jag är tveksam om det inte kommer in något annat, så vill jag knappt betala för det. Jag tycker också andrahandsfavoriten Take It Easy Tour är överskattad häst, så att båda de två mest sträckade tycker jag att du kan, att man kanske inte ens behöver betala för. Så att superkass. Jag fortsätter varna för Stensson, som jag tycker alltid är bra. Ett supertråkigt spår nu, men Urberg och Volt och spår 12 kan ändå han fixa till. Jag tycker att när Poletten ramlar ner på Stensson, då kommer han bli superbra. Även Hanna igen, nummer 9, Keegan Trott vill jag varna för. Så att Cass för mig. Vad säger EP? Jag säger också Cass. Ett öppet lopp det här också, tycker jag. Sämsta spåret har ju nummer 12 Stensson, men bästa hästen tror jag är fältet. Så den är lite intressant ändå på. Det behöver inte alls bli fel på spår 12 heller, det vålt. Nej, det kan faktiskt ibland lösa sig ganska bra. Det är första hästen, men jag vill ändå gardera. Jag vågar inte lita på Thomas Urberg riktigt heller. Så jag varnar för Nelle Atticus Lane också. Det tycker jag är en bra spurtare om man får chansen. Riktigt susare, 3% är det. Ja. Ja, kast där också. Vad säger blinkande gubben då? Ja, jag är helt tvärt emot det. Ser du, så är det. Det här är en kung där. Är det så? Han är fin. Han är, ja, i princip. Jag säger inte klar, men han är en jävligt bra spikare. Är det så? Ja, jag tror faktiskt det. Han kommer nog inte ta spets, men det är en vinnarhäst. Jag gillar att kolla på statistik. Platsprocenten är på 64 och vinnarprocenten är 36. Det finns ingen som är, ja, det är ettan och 33% i vinnarstatistik. Annars så är det ingen som är i närheten. Han får ta över och sen är det, efter 250 meter så ligger han i ledning. Sen är det slut på det. Det enda som är, det är eventuellt spåret. Men han är travsäker även i volten, som jag uppfattade. Vad hade han för vinst och plats procent 2019 då? 2019, du vet att man kan ändra sig tidigare året. Jag hade kollat det. Ja, men det var, jo, men det var inte så jävla dåligt. Han tappade 2019. Så sluta med de jävla jinxingarna. Ja, han startade inte ens nyss. Han startade inte. Ja, men vad händer om Björn tar spets då? Släpper Björn? Nej, det tror jag inte. Björn släpper. Tror du? Björn släpper. Ja, det tror jag. Hans eran Stensson där, han gillar ju inte att vinna han. Tvåa tycker han om och trea också. Han vet att man tjänar pengar till lägarna, men han gillar ju inte att vinna. Nej, men han är 3 år, så jag tror att det är mer att han inte riktigt på lätten att ramla ner som unga hästar kan vara ibland. Men ja, vi hoppar vidare. Vi kör gulddivisionen 1640 autostart. Här har vi väl icke-vinnarnas tidiga julafton, skulle man kunna säga. Det är ju inte kanske några topphästar. Det är ju inte vinster hela fälten där. Men jag säger i alla fall att Nadal Broline är favorit. Vad säger du, Jeppe, på den? 60, nästan 63%, va? Vad säger du? Jag har ju längtat efter en veckas kung på kylning. Så jag är knäpp på den. Även fast det är lite riskabelt. Men jag tror att Gennaro Bianco kommer släppa. Och då är Nadal Broline först och tar över. Och det är en strykning på Västerbok sagt också. Så då är det spår 5 för Björsa. Vi spikar alltså. Ja, det är ju det scenariot. Annars vill jag väl gardera med ettan och nian Dragster då. Som ökar mycket i procent. Ja, men när det är spik så är det spik. Ja, jag säger kung. Ja, kung. Gött. Jag kan fortsätta. Nadal Brolin, såklart en trevlig häst. Blivit 10 år, varit borta 1 år, gjorde en start senast, du gick en bra efter lång vila, brukar alltid vara bra efter första starten efter lång vila. Andra starten efter lång vila, det är inte alltid att
hästarna går fram, och man tänker liksom att de går framåt igen, men en sån häst som är lite ofräsch, och ja, det är inte helt hundra att, och till de procenten vill jag ändå prova att gardera. Som sagt, det är ju mycket icke-vinnare här, men Dragster har ändå varit bra i en lägre klass, silver, gått jämnt och bra med Erik. Och så vill jag varna för det är väl stor Susan från bästa spåret, Lionel. Det blir icke-vinnarnas icke-vinnare kanske, men jag gillar den hästen, och som sagt, bra spår, satt fast lite senast, han åker ända från Norge, så att nej, jag säger absolut gardera ändå. Vad säger Lundbäck? Jag säger gardera direkt. Ingen av de två ni har pratat om tycker jag är värd att ta med. Ja, Björns event, men Dragster är ju helt borta. Han kommer ju inte ta åt när det är skor på igen. Jag är rätt övertygad om att Pastore Bob med Johan kommer ta spetsen. Ja, det är hemmabana. Han kör spets och han kommer inte släppa heller. Så att trean kör spets, ettan i vinnarhålet, femman utvändigt, sen kommer Nadal i andra ytter. Och då är bästa hästen vinner sen på upploppet. Vi har kört 1-3-6 säger jag, så är det klart sen. Ja, det är bra då. Ja. Du sitter och spekulerar att Nadal ska vinna till 65-63%, så garderar du då. Jag tror det. Trean spetsar, men sen jag tror inte han är bra nog än. Han är inte i formen för att kunna ta General Bianco. Det lät som att du suttit i badkar i hela fasen. Jag har suttit i bubbelkaret hela veckan. För 63% där. Nej, men spik aldrig i helvete. Det finns så mycket roligt bakom det. 5% på Pastore. Kör. Ja, om Pastore vinner, då blir jag väldigt förvånad i alla fall. Men vi får se. Vi hoppar vidare till Diamantstoets första avdelning. Det är alltså två Diamantstoet den här omgången. Och här har vi en klar favorit. Noba Mam från Jerry Riordans stall. Jag kan börja. Det är ju absolut en A-häst. Första hästen så, kapacitetsmässigt, såg ut senast att se ganska bra ut. Men hon har 122 000 på sig. Hon är 3 år och hon är ett sto. De brukar kunna vara lite virriga, och voltstart gör att det kan bli lite omstart och sådär. Så att jag vill absolut inte sitta med spik med henne första gången i voltstart i Sverige. Så att jag vill gardera. Det är i springband, och Lale Perlini med Björn Goop, springspår på 20 tillägg, kommer säkerligen hamna bra, den är stark och rejäl. Så den och Valeria Vareko vill jag absolut betala för. Även Global Benchmark, som är en liten låg procentare, vill jag varna för. Så att absolut gardering, men ändå, den ska ändå med Noba Mam, tycker jag. Vad säger Lundbäck? Ja, jag instämmer. Jättebra häst. Favorit, men inte mött så bra hästar som är på bakspår. Och instämmer med samma du har sagt. Även Make More Side med Peter Unterstein. Gillar ju inte att vinna, men hemmaplan. Och någon gång kommer det. Då smäller det till. Jajamän, nu vet jag. Nu kommer det. Bring My Money, tror jag. Eller Bring Me Money heter han till och med. Eller vad säger du, EP? Vad säger du om... Ja, jag säger kast på Noba Mam. Noba, ja, jag förstår. Jag litar inte på belgare. Nej. Bring Me Money gick jättefint senast. Den har ju toppform. Ja. Lalle Pellini blev det helt fel för senast. Fick på tredje på och backa sist och krångla bakom ryggen på slutet. Mm. Och även Hasty Helen såg fin ut. Så ja, jag vill varna lite för dem. Kul. Ja. Vi hoppar vidare då. Avdelning 5. Bronsdivisionen har vi. Och det är 2640 auto. Favorit här är väl från bakspå, va? Hemmatränaren Johan Untersteiner med Kick the Dust Ås. 21%. Väldigt jämnt mellan den och Force Four Guys Dreams.
EP får börja där med den vi ska bedöma är ju Kick the Dust Ås. Är det en spik eller icke? Det är icke en spik, en kassfavorit. Gardering är också, det är många, jag vill ha med Galantis av en smygform. Nurture på framspåren med tre. Fåga i stream är fin. Bear Hope och Björs. Ja, det är några jag vill ta med här. Lätt som dyrt det där. Ja, 4-5 hästar. 4-5 hästar. Jajamän, vad säger Lundbäck då? Än en gång, tråkig nog, men jag instämmer där också. Det är jätteöppet lopp. Den hästen jag tycker man ska tänka på att ha med, det är Gambit Brother med Mark Elias som kör med amerikansk vagn som det flaggat för just nu i alla fall. Han gillar med det fram och i bra form. Det är en av mina, han är min andra häst. Min första häst är Four Guys Dream. Men det är garderingslopp. Det är min rekommendation. Ja. Ja, jag håller absolut med. Svårt att bena ut riktigt hur det här ska bli kört. Spår 11 med Kick the Dust. Den har ju, den är en amerikanare och inte gått jättebra på lång distans. Var ju fin senast, men den vill jag absolut inte spika. Min första häst tror jag nästan är Inertial nummer 3 till 3%. Oj, kul. Fan snyggt det. Ja, men den gick, den var ju 3 senast. Startsnabb och släppte till Bear Time då. Är van med klassen och som sagt startsnabb, den kan ju välja att släppa till någon bra. Det kanske kommer någon där utvändigt, kanske Adrian eller Stefan Persson eller vem det nu är. Men, så den vill jag absolut betala för. Och sen är jag lite svag för nummer 8, Exclusive Matter. Nu har han katastrofspår, men jag minns när den vann, jag tror det var på Jägersro i sista dagens dubbel på långlopp här för 5 starter sen på höstkanten. Då var han också superfin, så att den vill jag också. Jag tycker också att det är helt klart väldigt öppet lopp, så att gardera favoriten, säger jag. Vi hoppar vidare då till dagens dubbel 1. Här har vi till det man stod lopp. Lite bättre hästar, lite högre klass. De på 40 meters tillägg har ju tjänat flera miljoner. Men favorit är väl Wild Love nummer 10. 41%. Du får börja, Lundbäck. Vad säger du om Wild Love? Skor på innespår på 40, Kevin Oskarsson. Och har tjänat 2,3 miljoner mer än vad min spik är här faktiskt. Så jag säger tvärkass. Hon är jävligt bra, men hon ska gå i ryggar och fina. Det kommer hon ju få oavsett, men hon har fått på sig skorna nu. Och jag anser att det finns bara en som tar detta. Han kommer att leka hem att det är för kort lopp för att Wild Love ska vinna också mot den här hästen. Och det är Carly Smart. Adrian, min favorit, äntligen. Han kommer få vinna detta. Han, det. En längd vinner han med. Jag ser ingen på andra volten som ska kunna ta detta. Och ingen som kommer trycka på när Adrian tar spetsen. Och då, så länge ingen trycker på Adrian så finns det inget som där bak som kan ta åt. Och vem ska våga gå fram och testa DT? Ja, hon galopperar väl sista svängen och sen så är det kört för henne. Ultra Bright, ja, bra tid, men nej, jag är rätt övertygad. Vi kör en bubbelkung idag. Ja, men det, nej, det är ingen kung. Ingen kung, men ja, det är en spik i alla fall. Ja, jag kan fortsätta. Jag var väl lite sådär val och kval om det är en bra spik, men med vetskap med sina misstag så har man ju spika som vilja förra veckan liksom. Det, när det är krångeläge så är det risk. Hon är väl överlägsen bästa hästen, men som sagt, det kan krångla därifrån. Jag tror inte Carly Smart vinner, som Lundbäck verkar så säker på.
som sagt, på tal om skor på och Adrian och spår två där. Och, nej, den litar jag inte alls på. Den höll knappt undan för Hosanna Boko senast. Och Wild Love känns då i alla fall 25 meter bättre än Hosanna. Så att han får nog jobba, Adrian. Det är 40 meter finna. Fram då, vet du. Absolut. Men nej, det tror jag inte Carlos Mart för vinner. Men... antingen så spikar jag Wild Love eller så vill jag ha med Bambi AF och Ultra Bright. Men jag tar nog tre dagsläget. Ultra Bright och Wild Love och Bambi. Jättebra. Är du lika säker på att Kalle vinner? Eller är det Wild Love för dig eller? Val och kval. Nej, jag kommer göra som Nybrink imorgon. Spika Wild Love. Jag tror det är bästa hästen i fältet, hårdaste hästen. Tjänar mest pengar. Jag står ju på den här volten de allra bästa gör också. Så ska väl göra det också, tycker jag. Finns en anledning till att man står där. Ja, precis. Jag litar inte riktigt på Carlos Mart i volten heller. Adrian galoppkusk tycker jag också. Ja, men jag säger kung på Wild Love. Yes, man kan väl tillägga också att Kalle Smart är 27% och 3 år. Så att, ja, vi får se, det är två striknare också, så att det är bara 13 hästar kvar där. Så att vi... Spännande lopp. Verkligen så, det blir kul. Vi hoppar vidare till avdelning 7, silverdivisionen 1640. Och det är väl favorit från bakspår, va? Det är väl lite av sommarens häst, får man väl nästan säga i vissa fall, va? Fallander A'n 37%, Stefan Persson kör för tredje gången i rad, tror jag. Har ju varit superbra. Men då är frågan, ska vi spika? Jag kan börja. Jag säger absolut inte. För jag har en bättre idé i det här loppet. Jag spikade senast och jag spikar igen. Här tror jag att Zapdi Girifalco bara vinner. De kommer väl att försöka öppna lite grann inifrån. Tvåan, ettan kanske. Men sen kommer Björn flyga till spets. Kortlopp nu, tynger ner han lite grann med skor. Ingen större fara. Han gick det första starten i Sverige och då var han jättebra på V75, så att jag tror han sitter i spets ganska snabbt och sen går han en hög 10 eller en låg 11, och man ska tänka på att Fallander A'n har varit ute på V75, det har varit 21-40 eller längre distanser, bakspår på kort och nu med även med skor som han var länge sedan han gick, det var väl innan han varit så där jättebra. Jag tror att det säkert funkar mycket bättre nu, men jag vill absolut inte spika. Så bästa spåret, bästa kusken, bästa, ja, nästan bästa hästen. Spik för mig. Vad säger ni? Fernander, Lundi? Nej, jag ser ett sånt emot det. Han mår inte bra om skor på alla hovarna. Franklin tror jag kommer ta spets, och så att Girifalk kommer aldrig få spets. Han kommer få trigga dödens. Och sen så är det Stefan Persson har bästa hästen, anser jag, men frågan när man får lite framkörning, kanske att Storo Leonardo drar fram honom, eller att Storo Leonardo drar fram sig själv bara och kommer först, helt enkelt. Femman kan bli med, men det är absolut ingen spik. Jag säger 1, 5, 6, 10. Du vet väl hur gick när Franklin hade spår 3 och Zapp 5 senast de möttes, vem flög till spets då? Det minns jag inte, men jag vet att Storm Leonardo kom före honom det loppet, men då hade han inte spår 1. Spår 1 på Halmstad, då följde han bilen ganska länge. Mace Runner kanske kan trycka på, men nej. Jag tror nog att det är rätt säkert. Mace Runner släpper till ettan och sen ligger han i spets. Björn kommer fram och sen så ligger det 1, 5, 6, 10. Är det bra? Ja. Vad säger du, Epe?
Farande Am, en jättefin häst. Det är en sån häst som man inte tar till sig heller. Liksom en sån här vagabond bihäst. Man fastnar inte för hästarna på något vis. De vinner. Nej, jag säger kass. Jag kommer fortsätta säga kass. Jag tror lite som Toffe här att Zapp kan ta spets och då blir den livsfarlig. Blir lite körning så vill jag stångvarna för Mr. Perfection. Den har tokform. Ja, det var det. Ja, vad bra. Vi hade lite olika idéer där. Ja. Det är väl bra. Vad bästa spiken då i omgången? Jag säger att Zapp är bästa spiken. Vad säger Lundbäck? Jag säger att det är Kalle Smart. Med favoriten. Och EP? Jag säger Nadal Broland. Ja. Nadal. Tre olika. Ja. Och en rak dagens dubbel säger jag 10-5. Och EP? Jag gör som dig. 10-5 helt enkelt. 10-5. Och Lundbäck? 2-10. 2-10. Inga konstigheter. Bra! Då ses vi på tisdag. Så ja. Tackar vi för idag. 21-0-0 va? 21-0-0 på 10. Alltid 21-0-0 typ. Man fick ju tjuvöppna en liten kung idag. För att jag hade inga kungar, men det säger så. Skål! Bra. Skål! Hej! Skål! Hej!